Men de har en bra bit fram i alla fall än så länge till nummer två, Owen Face. Condor Motion är på gång nu ute i spåren och närmar sig nummer två, Owen Face, som drar undan i täten. Men här kommer Condor Motion. De kommer här strax vid upploppets början. Nu är det nummer två, Owen Face, och utvändiga nummer fyra, Condor Motion, som gör upp, ser ut som. Två, Owen Face leder. Condor Motion provar i andra spår och kommer närmare och gör så. Två, Owen Face. Fyra, Condor Motion kommer upp utvändigt. De är jämsides, två, Owen Face. Fyra, Condor Motion finns på utsidan och kommer lite närmare. Två eller fyra den sista biten och strider allt jämte. Två invändigt. Här kommer fyra, Condor Motion. Det är nummer fyra, Condor Motion. Resultat lopp 7, V65s femte avdelning, V4, 3, Tjus mekaniska verkstads stejerserie. Här säger program nummer 4, Condor Motion, och Hans Krebas på segertiden 16,4. På andra plats nummer 2, Owen Face, Roger Malmqvist, och 3 kom nummer 8, Liv Edvards, Thomas Jonsson. Ordningsföljden mål då 4, 2, 8. Condor Motion är uppförd av Ron Piet från Nederländerna. Äger gör Höjbert Krebas, Nederländerna. Tränar och kör av Hans Krebas, och vi hälsar Hans tillsammans med sin Condor Motion välkomna till vinnarcirkeln. Kommer Hans Krebas som tränar och kör Condor Motion. Grattis! Tack så mycket! Om vi tar det här fjärde spåret, hur var det egentligen? Nej, det gick bra. Jag hade pisk under armen, men jag vill inte ta det lugnt. Och sen han skötte det jättebra. Jag menar, det är ingen enkel spår, säkert inte om man inte är varm med voltstart, så han skötte det jättebra. En förnuftig häst. Ja, det är det. Och sen valde du att krypa ner i rygg på ledaren. Var det ganska enkelt val, eller? Ja, jag kände väl att Malmqvist ville köra i spets. Och sen visste jag kunde gått ut efter ett varv, men jag tänkte sin häst hade också gått jättebra innan. Så jag kände att jag inte kunde vinna från dödens två. Han hade inte startat på 3-1 någon. Jag trodde inte att det var någon problem 3-1, men visst, det var första gången 3-1 och sen dödens i två varv. Det är tufft. Jag körde lite på chans, men det gick vägen. Ja, jag såg inte så mycket för dimman. Hur hittade du ut? Ja, jag gick ut typ 600 kvar i rygg på Anders. Och sen när hans häst tröttnade det lite i andra spår, då gick jag fram i tredje spår. Så då jag fick en vidspräng i tredje spår. Men sen, ja, det är en sån jäkla... Förlåt. Vilken skalle sista bit. Otroligt skalle. Det är obeskrivligt. Han är en sån skalle. Han vill bara vinna. Man blir lite tårögd om man kör en sån häst. Hur fick du hit den? Den har ändå varit bra nere i Holland. Ja, det är som sagt när min pappa äger han. Och han har gjort jättebra, och sen var jag lite, jag tror att min pappa hade så mycket kul med honom, så jag trodde aldrig att han skulle skicka den till mig, även om det är hans son. Så jag har aldrig frågat han heller. Man vill såklart ha en sån bra häst i träning, men jag har aldrig frågat han, i och med att jag visste att han hade så kul det i Holland. Det var bara 20 minuter till banan. Jag tänkte, jag ska inte fråga, även om det var min pappa. Så han sa själv, vill du inte ha? Ja, det är klart jag gör. Så nu kom han, han körde typ 100 mil för att komma hit. Han kom här i torsdag kväll. Och ser sin häst vinnen, så jag var väldigt glad för hans skull. Tänk om han hade galopperat från start och sen kommer han här enkel mil, 100 mil enkel racer. Så det var jättebra att sätta honom som vinnare. Det var väl värt att åka de där 100 milen? Ja, det tror jag. Han åker nog glatt hem imorgon. Vad kan man tro framöver? Nu är två raka segrar i din regi. Ja, nej, det är som en stor utveckling. Det är inte hans sista seger. Som sagt, han har haft mycket skadeproblem innan. Så det blir ingen täta starter. Man måste hålla honom fresh. Då kommer han bära väldigt långt. För att det är någonting extra det här resten. Stall Krebas stallform är den bästa på mycket länge. Ja, det är det. Som sagt, alla hästar går bra. Idag hade jag... Dabano var som tappade 60-70 meter från mål, kom 3-4 längder från vinnaren, var jättebra. Designlight satt fast i förra loppet, så hästarna går jämna, prestationer går bra, nästan alla går bra. Så jag är väldigt glad för det. Grattis och njut av det här. Ja, ska jag göra. Tack så mycket. Säger vi till Hans Krebas, du ska dela ut lite juice här med Bob Juice. Det är många som vill... Vi har sedan 10 Pamela Ali, 5 Global Majesty i andra spår. Längre ner som trea på inne nummer 3, Falk Nala. Där nummer 2, Owen Face, och Roger Malmqvist leder loppet här. Tjust mekaniska verkstads stejerserieförsök. Diskvalificerad nummer 5, Global Majesty, Kent Knutsson. Han leder detta stejerlopp, alltså Roger Malmqvist, tjust mekaniska verkstads stejerserie.
är strax på väg upp här för att passera 2000 meter. Fast i rygg på ledaren just nu, den stora favoriten nummer 4, Condor Motion. När vi kommer här för att passera 2000 meter, 2 Owen Face har för sin del avverkat 2000 meter på en 17,3. Vi har tredje invändigt för 3 Falknalan, andra utvändigt lite problem just nu med tempot för 8 Livy Edwards. Problem vi har längre ner sedan också 10 Pamela Ali i andra spår. Samtidigt som vi har ekipagen här strax ut på den bortre långsidan. Ledning för nummer 2, Owen Face med 7 Alfas Faraos halva längden bakom på utsidan. Där bakom skuggar nummer 4, Condor Motion som nu är på väg ut i andra spår. Men det är 2, Owen Face som leder. Ge sig in här strax i den sista svängen. 7 Alfas Farao finns där bakom. Nu kommer nummer 4, Condor Motion till angrepp via tredje. Men de har en bra bit fram i alla fall än så länge till nummer 2, Owen Face. Condor Motion är på gång nu ute i spåren och närmar sig nummer 2, Owen Face som drar undan i täten. Men här kommer Condor Motion. De kommer här strax vid upploppets början. Nu är det nummer 2, Owen Face och utvändiga nummer 4, Condor Motion som gör upp sig ut som. 2, Owen Face leder. Condor Motion provar i andra spår och kommer närmare och gör så. 2, Owen Face. 4, Condor Motion kommer upp utvändigt. De är jämsides 2, Owen Face. 4, Condor Motion finns på utsidan och kommer lite närmare. 2 eller 4, den sista biten. Och strider allt jämte 2 invändigt. Här kommer 4, Condor Motion. Det är nummer 4, Condor Motion. Här kommer segerdefileringen, lopp 7-segen till Hans Krebas tillsammans med Condor Motion.